Gemensam entré om 5, 4, 3, 2, 1. Min mamma hade börjat spela fiol på äldre dagar. Och jag tyckte inte om det. Jag tyckte inte om ljudet och jag tyckte inte om när hon spelade. Så att hon blev otroligt förvånad när jag en dag när jag var 6 år så kom jag ut i köket och så sa jag, nu mamma. Nu ska jag börja spela fiol. Alltså det är ju verkligen en elitidrott. De flesta har ju spelat sedan de var barn. Jag tror att man måste vara kär i sitt instrument. För annars orkar man inte lägga ner den tiden som det krävs att bli bra. Nobody in my family is a musician. But my father was a music lover. And when I was a young kid and my father played the Beethoven symphony at home, of course I thought this was boring. But one day he took me to a concert. I could not believe it. All the sounds came and I was there and I thought it was magic. I was so overwhelmed. And the next day I said to my parents that I want to learn to play an instrument. För de flesta är det en ouppnåelig dröm, faktiskt. Klar blir man ju aldrig med ett instrument. Det finns alltid saker att lära sig. Stråkmusiker kan öva i princip hur mycket som helst. Medan en blåsmusiker får tänka sig lite mer för så att de inte går sönder i läppar och muskler. Man kan vara ganska trött efter en arbetsdag. Det kräver total koncentration hela tiden. Det går inte att vara någon annanstans i huvudet utan man måste vara med. Och snabbt kunna förstå vad dirigenterna ger för instruktioner. Great, thank you very much. Some people, when I started conducting, they say you are going to the other side. And my answer to that, there is only one side on the stage and it's music. So it doesn't matter if you are standing up as a conductor or sitting down in the orchestra. More like a... I think once we get used to that. Alla är på tårna och alla kommer under de närmaste timmarna att göra sitt absolut bästa. Det är därför man håller på för de här riktiga kickarna när man känner att alla drar åt precis samma håll och allting bara stämmer. Man väntar på att dirigenten kommer in och när han gör det så reser sig orkestern upp och då händer det också någonting i kroppen så där. Nu är det liksom. Nu drar det igång. I den här världen där allting är så uppstyrt, då är det faktiskt otroligt befriande att gå in och sätta sig och vara med i stunden. Att det händer här och nu.